Så, nu är vi tillbaka här ute på slättlandskapet. Från skogen. Jaha, kolla vad han har odlat då. Han har träd. Vad ska ni det till? Oj, han var kissnödig. Hon. Ja. Ja, kanske göra kakor. Jag är inte lika klantig som dig. Oj! Boom! Gandalf! Du får inte motarbeta dina medarbetare. Hon motarbetar mig, motarbetar jag henne. Ja. Dina hemliga vapen kommer efter dig. Du får inte glömma bort dem, annars kan du inte rädda världen från undergången. De kan gå. Gandalf har blivit lite otrevliga. Ja. Här ser vi... Det var mega. Här ser vi slätten. Kläm rotbladet. Men så där kan man inte göra mot en litet djur, Felix. Jag sitter inte på honom. Ja, vill han inte gå då så går du också. Gandalf. Var är de? Har du flygat till den iväg? Ja, ah, där, ja. En flög iväg. De är två stycken alltså. Ja, det är en hona kanske. Ja. Nu är det rädd där vi springer sig. Kul att se en storks familj. Nej, det ser man inte, Felix. Storkar är unika djur, de ser man väldigt sällan. Det finns få av dem kvar i Sverige, även här. Soppa, soppa. Du är min kär. Här, kolla en bajar, Felix. Ja, vi väntar på dig. Bye. Bye, ja! Ja, var precis på väg. Nej, jag har ingen lust. Dimas! Jerry, kom hit då. Du kan ju inte fota därifrån. Ser du där? Fota. Kom nu, det var ingen nice. Nej, han lyder inte er.
Nej, låt, nej Felix, ta inte, släng det där nu. Jag visar han. Nej, släng det, säger jag. Släng det. Han vill se. Nej, släng det. Han vill se. Nej, släng det. Lyd order från din befälhavare nu. Jag är högsten. Annars tar jag den och slänger den på dig. Nej, jag slänger inte på dig. Nåja. Äckel, bäckel. Var är han? Bakom dig. Jag skojar, han är här framme. Ja, där är han. När du vänder dem. Ja. Lärs mig, Erik. Ja. De tyckte det var intressant. Tänkte att jag bajar ut sådana här 5 gånger större, eller 10 gånger större än den där. Ja, men du bajar sin ut maskar. Jag tror att Matsatsi gjorde det en gång. Ja, jag gjorde det också här någonstans. Bajsade han maskar? Vadå, när du var liten? Ja, när man babba här. Vadå, bajsade ni maskar? Ja, vi är på väg till den här släpp, när vi gick förra 2012. Och kolla på bilden. Var det bajsen i maskar? Nej, han hade också hade mask i magen. Vilken är det då? Jag vet inte, titta, det första längst upp. Vem menar du hunden? Va? Där är den, ser du? Ser du, den var riktigt. Jaha, var ju bra. Vi ger dem ingen ansiktsnivå. Nej. Vi ger dem bara ingen. Vad intressanta dofter, va? Men vi fick ut dem nu. Ja. Men hon hade fickat ut en sån där stor. Det känns som att deras mager är lite mindre. Okej. Dessa pinnar. Lite mindre. Jo. Kanske. Vi får se imorgon. Gandalf, håller du på att koka ihop en trolldryck? Ja, jag ska rädda henne. Mot Jokkamokka. Okej, okay. Kör Tarsan nu då. De dekar här, Felix. Gandalf. Tror du dekar här? Jo, det gör det, dekar. Grytgandalf. Han tar sats från 10 meter. Ska han göra sina konstiga läten som man brukar göra i OS-sammanhang. Nu har han kört. Där var Tarsan iväg. Gud vad sorgligt. Ja, nu har du halva styrkan i ena pinnen och andra halvan styrkan i andra pinnen. Du får bära bägge två pinnarna för att bibehålla din superstyrka. Annars har du förverkat din styrka. Vi får tejpa ihop det. När min kompanjon Ida får ta det ena. Men din hemliga hund Felix, den är ju urstark. Den kommer rädda dig.
Min är bättre än din. Nej, Gandalf! Du har ju toppen, din. Nej, jag har den! Ida, den är min. Okej. Hämta den. Nej. Jo, den är förlorad. Här ska jag hämta. Gandalf, marsch framåt! Gandalf! Nej! Rappa på nu här, Gandalf. Får den där? Varför då? Jag ska göra någonting med den. Jag ställer åt helvete. Så! Oj, vad långt den kom. Ja, du vet, det ligger där. Heta stället ligger där borta. Det är närmare vad du tror. Miss you! Bäst att rappa på då innan vi blir dyblöta. Nu börjar det regna här. Okej, mommy. Kör! Vänta, kan du bara ta min mobil? Lägg den i ryggsäcken. Och dra igen. Har du dragit igen? Bra. Hopp, nu börjar det regna. Här avbryts inspelningen. Här ser vi slätten nedanför Checkmin. Det är lördag den 19 juli år 2014. Vi har varit ute på en utflykt här ute i Checkminska skogen. Här är Ida med lilla vofsingen. Och nu börjar det regna. Nu stänger jag av inspelningen. Klart, slut.